kan det vara väldigt små detaljer som att till exempel förstärka en mörk liten sten här för att definiera kinden där på den där sidan. Det är ett småpysslande i detaljer hela tiden. Det är just den här bilden väldigt detaljrik och har byggt upp som ett landskap. Det kändes lite grann som en kulist i Vilda Västern-serie med en liten klippa och figurer som rör sig här. Och det blev väldigt kul till slut. Och jag tycker att det är roligt att sitta och förstärka volymerna i stenarna och skapa former och lägga till små, små detaljer. Då är det lite klart. Härligt. Jag ska få med alla toner nu. Ja. Nu ska vi alltså belysa över den här så att den fastnar på plåten. Så nu ska vi ta och framkalla den här och tvätta bort ytskiktet. Så då tar jag på lite framkallningsvätska på en sån här svamp. Då tar man bort hela det här ljuskänsliga ytskiktet utom då där bilden har fastnat. Det här också som avgör lite grann hur mycket sina vätska som jag har på och hur mycket som också kommer försvinna från bilden. Så. Ja. Sådär då. Mot maskinen. Det är ganska rörigt, men det får inte vara för mörkt så att den tecknar för mycket med den där. Ja. Den ska liksom bara vibrera. Så jag tror vi kör den ren. Så. Vi kör sådär. Ja. Alltså den fungerar ju väldigt bra här. Att den får lite skuggverk när man ser att ljuset kommer där. Och då kan man ju alltså ställa sig frågan om det är något annat som ska... Så att det här är ju den blåa färgen. Fan vad den är små. Men jag tänker på, den här turkosen blir ju väldigt klar och tydlig här. Och det var som händer om vi tar ner den lite grann. Den kan dominera. Sen får vi lägga på någonting där så att det blåa inte sticker iväg. Men det blir bra, vi kör sen. Ja. Alltså, och hänger nu och sen så får du köra ner det där, sen kan vi höra att jag är tillbaka vid 15 år. Ja, men lysande. Då kör jag. Bra. Ha det bra.